Jörgen Krut. Första gången Jörgen kom upp hit så tycker jag att jag såg skillnad på han direkt. Han... Det var en helt annan aggressivitet i träningen. Det var mycket mer energi. Skillnaden när man är på en sån här plats som vår atletklubb här då, det är ju att vi har allting på plats. Man behöver inte åka mellan till en massa olika lokaler för att kunna utföra allt som ska göras. Och det gör ju att du kan äta i lugnare takt, du kan sova bättre längre på morgonen och koppla av mellan träningspassen. Så man kan slå av och på hela tiden och det gör ju att du får extremt mycket bättre kvalitet på träningen. Bubben, min fystränare Stefan Reijer, han är ju från Mockfjäll och hans brorsa har den här klubben där uppe som ligger där. Och vi har tränat tillsammans i 5-6 år nu och ja, jag brukar åka upp dit till hans hemby och förbereda mig. För att det är lugnt och skönt, bra träning, finns allt man behöver liksom. Ja, jag tror att Jörgen kommer hit bara för att här kan han andas och få lite lugn i kroppen. Ja, det är ju Dalarna, så det är ju perfekt miljö. Brygger, bad, båtar, löpabanor. Vi har ju allt här som behövs för att Jörgen ska kunna genomföra sina träningar. Jag har sett de här passen han har varit här, så det är inte många som kan träna som han. De här sista veckorna vi har kört nu när han är riktigt fräsch, och ser man på ögonen på honom att det brinner. Det är bättre fart, mer vikt, mer effekt. Det gäller ju att slå om liksom, när det verkligen gäller. Det är så i alla idrotter. Men speciellt i fighting så är det liksom... Om du har en dålig dag så då kan det gå illa liksom. Du kan inte åka in till båset och byta av och säga att det är ont, utan då får du stryk.